Nu rör du inte bordet. Nej. Jag ska försöka. Men vad fan, så jävla knappar. Startar om det? Ja, jag råkar. Varför är det en svart kant där för? Hallå. Får du på den? Ja. Varför är det en svart kant där för? Kolla här. Vadå? Kolla nu när jag kör igång. Vänta. Ja, jag har gjort det, men... Ja, vänta. Fuck. Vad är det för fel? Men har du satt in med rätt då? Så du satt in med 3-4? Thank you.
Två mot ett. Ja. Han ligger två i alla fall.